2117 hastigheten VFD meter per sekund. Och för en sportbil ges av formen, vi tittar på den, V av T är lika med 13,3 T, så det är 0,44 T upphöjt till 2. Där T är tiden i sekunder och T är mellan från och med 0 och till och med 15. Så T är från och med 0 och till och med 15. Så beräkna och tolka V av 5. Så har vi V av 5. Vi adar V av 5. Har vi 13,3 multiplicerar med 5. Så drar man 0,44 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Så 13,3 multiplicerar med 5 är 66,5. Så drar man 25 multiplicerar med 0,44. Så har vi 11. Så har vi 55,5. Vad är den där då? Meter per sekund. Så efter 5 minuter, då hastigheten är 55,5 meter per sekund. B. V av 6. Så tar jag V av 4. Dividerat med 2. Så vi har 2 sekunder betyder den. V av 6 först. Ska vi räkna V av 6. Så V av 6. Har vi 13,3. Multiplicerar med 5. Så tar vi 0,44. Så tar vi multiplicerar med 6. Och vi till. Oj, 6 är det där. Dividerar med. Det finns ingen dividera just nu. Okej, så har vi. Om vi kan göra direkt till min räknare, 13,3. Det blir med 6, eller nej. Så det här är med, aj, aj, aj. 0,44, det blir med 6 och skit till 2. Så får vi 63,96. 63,96 meter per sekund. Så har vi V av 4, vi gör det här uppe nu. Det samma där, 13,3 multiplicerar med 4, så tar jag med 0,44, multiplicerar med 4 och upphöjt till 2. Så är det 13,3 multiplicerar med 4, så tar jag med 0,44, multiplicerar med 4 och upphöjt till 2. Så är det 46,16. Så. Nej, komma, varför sträck den där? Låt för det. 46,16 meter per sekund. Jag trycker meter per sekund där, därför det är jätteviktigt just nu. Så har vi V av 6. Så tar jag V av 4. Dividerar med 2. Det här är sekunder. Så jag skriver sekunder också. Så har jag 63,96. Så tar jag här 46,16, jag skriver så här, meter per sekund, dividerar med 2 sekunder. Som ni ser nu är det, om jag tar det med parentes, så 63,96, subtraher med 46,16, i parentes, dividerar med 2, så får jag 8,9 meter per sekund betyder det ju. Så 8,9 meter per sekund i kvadrat. Därför att meter per sekund dividerar med sekund betyder meter per sekund multiplicerar med en dividerar med sekunder. Så har vi m per sekund i kvadrat. Och när man har sekund i kvadrat för er som inte läser inte kemi. Jo, det går bra också. Men fysik mest. För er som inte läser fysik så handlar den här om acceleration. Den ökar inte bara hastigheten. Det handlar om acceleration. Det betyder mellan
4 sekunder och 6 sekunder. Så accelererar föremålet 8,9 meter då, per sekund i kvadrat.